Tjena! Det har blivit dags för att titta på räta linjens ekvation i allmän form. Hur ser den ut? Jo, den ser ut så här. AX plus BY plus C är lika med 0. A, B och C är konstanter och A och B ska inte båda vara 0. Saken är den att alla räta linjer kan alltså beskrivas med en ekvation på den här formen. Vi ska se några exempel. Om vi tar till exempel y är lika med 2x plus 1. Så kan jag subtrahera y från båda led. Då är det precis samma ekvation, bara skriven på ett annat sätt. Så jag kan skriva den som 0 är lika med 2x minus y plus 1. Eller om vi vänder på det. 2x minus y plus 1 är lika med 0. Och då har vi just den här formen. AX, vårt a är 2. Plus BY, vårt B är minus 1. Plus C, vårt C är 1. Är lika med 0. Så där har vi skrivit den här räta linjens ekvation på allmän form. Ett exempel till. Y är lika med minus 3x minus 2. Kan vi addera 3x och 2 till båda led. Då får vi 3x plus y plus 2 är lika med 0. Och då har vi skrivit den på allmän form med vårt a lika med 3. Jag har en p-klinjal. A, 3x plus b. B är 1 eftersom jag har 1 y. Och c är 2. Bra. Speciellt händigt kan det här vara om räta linjens ekvation på k-form som vi säger. Alltså y är lika med kx plus m. Den innehåller en massa bråk och skräp. Kan vi börja med att multiplicera allting med 3 här. Då får vi 3y är lika med minus 11x minus 10. Och så adderar vi 11x och adderar 10 till båda leden. Så får vi 11x plus 3y plus 10 är lika med 0. Och då har vi skrivit den ekvationen på allmän form med a lika med 11, b lika med 3 och c lika med 10. Nu var inte det här alla linjer utan de här tre var ju samtliga sneda linjer. Hur är de med vertikala linjer? Ja, vad heter de? De kan heta till exempel x är lika med 5. Det är en linje som är vertikal och som går genom x-axeln precis då x är 5. Så, den heter x är lika med 5. Hur gör vi då? Ja, vi subtraherar 5 från båda led. Då har vi skrivit den på den formen. Med vårt a är lika med 1. Vårt b är lika med 0, för vi har 0y. Och vårt c är lika med minus 5. Hur var det nu då? Nu var ju b 0. Ja, det får den vara. A och b får inte båda vara 0. Då blir det inte så vettigt. Hur har vi då med en horisontell linje? Vad heter de? Jo, de kan heta till exempel y är lika med minus 3 halva eller någonting. Och det är en horisontell linje som skär y-axeln. Precis då y är minus 3 halva. Minus 3 halva. Oj, det blev smått. Minus 3 halva. Y är lika med minus 3 halva. Hur ska vi göra med den då? Jo, vi adderar 3 halva till båda led. Y plus 3 halva är lika med 0. Om vi vill så kan vi multiplicera med 2 så slipper vi ha bråk. 2y plus 3 är lika med 0. Och där har vi skrivit den linjen på allmän form. AX, när vi har 0x här, det vill säga A är 0. B är 2 och C är 3. Så
Så funkar det. Tack för att ni kollade. Hej så länge.